Jag heter Torbjörn Flykt. Nu har jag har skrivit en ny roman som heter Flyktvägen. Det är en roman som utspelar sig i ett fiktivt centraleuropeiskt land några år fram i tiden. Där en totalitär regim har tagit makten och börjat förfölja de flyktingar som har kommit upp genom Europa. Till slut så har det internationella samfundet reagerat och intervenerat och ett långdraget krig har brutit ut i landet. Jag har länge velat skriva en roman med en huvudperson som Hart. Som inte äger något språk, som är annorlunda, men som har ett ovanligt stort hjärta. Och jag har velat skriva länge en roman som handlar om onska, Ren, obegriplig onska och dess totala motsats också. Den absoluta godheten.